Nu får lägga det bara. Jag skulle få samtidigt. Nej, jag tror inte det. Ja. Oj. Har du som en sköld? Kan du säga Hannes? Hannes? Kan du säga Hannes, Liam? Nu när man busar med dig, kan du säga Hannes? Liam? Liam? Kan du säga Hannes? Du vet vem det är i alla fall. Ska skrämmas. Vilken konstig lek som jag får. Ja, jätteglad. Ni har någon egen lek för det, va? Jag filmar ju. Kan du säga Linn då? Liam? Linn? Liam? Säg vad ni är själv. Mm. Nu har du skräp på tunnan. Ta bort det då. Ta bort det åt mig. Ska jag hjälpa dig? Kom då. Kom då. Är du borta? Fick du bort det? Tog jag bort då? Hej då. Hej då. Hannes. Prova på Hannes då. Så där blev det när vi diskade i 60 grader.